Varmt välkomna allesammans. Det är jätteroligt att se er här. Jag tror vi har en mycket intressant sen eftermiddag, tidig kväll och se fram emot i detta lilla seminarium om en del av världen som alla kanske inte studerar dagligen. Vi på Jonssonstiftelsen håller på en del med såna här geopolitiska frågeställningar. Men vi tänkte att för svensk publik skulle det vara lite extra roligt att satsa på ett antal områden och belysa dem som kanske som är mycket viktiga men inte alltid får den uppmärksamhet i vanliga medierapportering som de skulle förtjäna. Ett av dessa områden är då Centralasien. Och jag tycker att vi utan vidare spisning sätter igång. Ordet går då först till Svante Cornell, som är grundare och chef för ISDP, Institute for Security and Development Policy, och som är doktor i freds- och konfliktforskning, om jag minns saker och ting rätt. Varmt välkommen, Svante. Ordet är ditt. Tack så mycket. Det är alltid roligt att få prata om Centralasien. Det är någonting som vi inte gör så ofta här i Stockholm, så jag ska tacka för det initiativet. Jag tillhör ju de som faktiskt tänker på Centralasien i princip varje dag, även om jag ibland försöker låta bli. Och det jag tänker försöka göra här kanske är att ge ett perspektiv på hur Centralasien har förändrats över tid och kanske försöka kullkasta några bilder av stora spelet och annat, där vi ofta ser länder i regionen som passiva subjekt för världspolitiken snarare än aktörer i sin egen rätt. Och även koppla det till de säkerhetspolitiska utmaningar vi står inför lite bredare i världen. Och vad vi kan se är ju att regionen har ju tilldragit sig allt mer uppmärksamhet under senare år. Vi ser hur, kanske mest uppenbart, hur statschefer från länder från Turkiet, Indien, Sydkorea, Japan, utöver Kina och Ryssland har rest till inte bara ett utan flera av regionens länder på rundresor. Det finns nu dialogmekanismer mellan de fem centralasiatiska länderna med alla dessa makter, men även med EU, USA och även med GCC, alltså länderna i Persiska viken. EUs ordförande Charles Michel har varit två gånger på toppmöten i Centralasien de senaste två åren. Frankrikes president Macron var där i höstas. USA är upptaget med navelskådning. Men även där har ju president Biden för första gången träffat de centralasiatiska ledarna på presidentnivå i höstas i New York. Och där återkommer då frågan, vad kan vi säga om den här regionens betydelse? Och lite grann, varför ska vi bry oss när de är så långt borta? Eller varför är det så att så många verkar bry sig om Centralasien? Och därför tänkte jag att ta ett steg tillbaka och se vilka är de stora säkerhetspolitiska utmaningarna som är relevanta för oss. Och vilka hot som påverkar både oss i väst och de här länderna då. Och det är två som är särskilt framträdande. Som jag ser det, det ena är hotet från den radikala islamistiska ideologin och grupper kopplade till den. Och även hotet från revanschistiska stormakter, om vi kallar dem för det. Då främst Ryssland naturligtvis, men i den här regionen är ju Kina och Iran också väldigt relevanta. Om man börjar då med Centralasien och islamismen, så skulle jag hävda att centralasiatiska länderna har spelat en väldigt viktig roll i att stoppa den radikala islamismens framfart från deras tid i självständigheten på början av 90-talet och framåt. Och här är det viktigt att, nu ska vi inte gå in i för djupa skogar höll jag på att säga, men att religionen hade ju varit undertryckt av den statliga ateismen i 70 år när de här länderna blev självständiga, och paradoxalt så gjorde det här faktiskt länderna mer sårbara för radikala rörelser eftersom deras egna inhemska religiösa tradition hade försvagat så mycket och lämnade en öppen dörr då till externa påverkansoperationer, om man säger så. Och egentligen så tillhör ju Centralasien den mer liberala traditionen inom islam. Om man vill gå djupt in i frågorna så tillhör ju Centralasien den mest liberala hanafitiska rättsskolan inom sunni-islam. I alla fall den stora majoriteten av centralasiater. Och jämfört då med de hårdare, om vi säger så, bokstavstrogna shafiitiska, hanbalitiska skolorna som dominerar i arabvärlden.
Inte nog med det, stora delar av den mer liberala, vi ska kalla det för det, kanske inte liberalt med våra värderingar, men i alla fall i jämförande perspektiv. Teologiska inriktningarna har sitt ursprung i Centralasien. De är alltså inte importerade från någon annanstans, utan de har växt upp där. Det finns ju två stycken teologiska skolor, den asharitiska och den maturidiska skolan. Maturidisk skolan kommer från Centralasien. Om ni åker till Samarkand så kan ni se hans mausoleum. Och det kan jag rekommendera att man gör innan Samarkand blir överöst med turister, vilket kommer att hända inom ganska kort tid om det inte har hänt ännu. Och där skillnaden är ju ganska central, därför att i den maturidiska traditionen så lämnar religionen utrymme för det mänskliga förnuftet, vilket den asharitiska i princip inte gör. Där är det läs texten, följ instruktionerna. Och det är ju den traditionen som vi ser att extremismen har kommit ifrån, medan den centralasiatiska traditionen står för något helt annat. Så när kommunismen föll, människor återupptäckte religionen, så blev det helt enkelt en huggsexa. Grupperingar från arabvärlden, från Pakistan, Turkiet, många andra platser sökte sig dit för att se till att deras syn på islam då skulle bli den dominanta. Även våldsamma medel, vilket blev tydligt när våldsbejakande grupper uppstod kring inbördeskriget i Tadzjikistan och även i östra Uzbekistan under övergången till självständigheten. För att göra en lång historia kort, de centralasiatiska staterna stod inför ett val. De valde naturligtvis att avskaffa den sovjetiska ateismen, men de bibehöll den sekulära staten, och det är någonting som är absolut avgörande. Det finns ingen annan region i den muslimska världen där det finns 5-6 länder, om man räknar in Azerbaijan på andra sidan Kaspiska havet, som jag förstår att vi gör idag, som gemensamt egentligen har vägrat att släppa in religionen i politiken. De har helt enkelt sagt nej till religiös påverkan på utbildningssystem, på lagar, på domstolsväsende med mera. Och det här är särskilt anmärkningsvärt med tanke på att det tidigare sekulära Turkiet under Erdogan har gjort precis tvärtom. Helt enkelt så gör sig radikala extremistiska rörelser inte besvär i Centralasien. Länderna har stått starka mot islamismens härjningar, som vi vet har ödelagt stora delar av Mellanöstern, Afghanistan, Pakistan med mera. De har naturligtvis inte alltid gjort det med de metoder vi kanske skulle förespråka. Ofta har de gjort det med repressiva metoder. Det är fortfarande mycket det här säkerhetstänkandet med starka säkerhetsinstitutioner. Det har ju även gjort att vissa ofarliga grupper, kristna missionärer och andra, hamnat i kläm. Men på det stora hela skulle jag vilja säga att kontentan har varit att religiösa minoriteter, kvinnor i den här regionen, har inte behövt oroa sig för det islamistiska förtrycket som finns i stora delar av den muslimska världen. Och faktiskt också finns i vissa av våra förorter. De här länderna har utmärkta relationer med Israel. Judar känner sig säkrare i Azerbaijan eller Uzbekistan än de gör i Sverige och många europeiska länder, tyvärr. Och det här är ingen liten sak, för att om man går tillbaka till 1991 så hade vi mycket lätt kunnat se en utveckling. Ja, den som hände efter 2011 i många de stora delar av den muslimska världen, där islamistiska rörelser bidrog till att regioner kom att se ut som Afghanistan, Irak eller Syrien. Eller i värsta fall islamistiska diktaturer som Iran eller som Sudan och andra har varit. Och så blev det inte. Och istället försöker staterna nu återuppliva den inhemska, mer toleranta tolkningen av islam som har funnits historiskt i de här länderna. Går vi över till frågan om revanschistiska stormakter, så är det naturligtvis mest relevant för oss här att tänka på Ryssland. Och det här har ju pågått under en längre tid. Kriget i Georgien 2008 är ju bara ett exempel som hände långt före invasionen av Ukraina. Och det här är någonting som kommer att pågå länge, tror jag att det numera finns kanske en konsensus om. Det finns såna här som kan mer om det än jag. Och på ett bredare plan så ser vi att det finns en slags allians som håller på att bildas mellan olika revanschistiska stormakter. Vi ser Ryssland och Iran har en sån allians idag, vi ser det mellan Ryssland och Kina, och även ett slags trilateralt samarbete mellan de här makterna. Ska man vara lite simplistisk så kan vi säga att det är en slags alternativ världsordning som skapas mellan de här makterna, där makt går före rätt. Det byggs på repression och kontroll, en världsordning där mindre stater helt enkelt rättar sig i ledet och gör som de stora säger. Och det intressanta här är att centralasiatiska stater, de vill inte leva i den världen där deras nyvunna självständighet helt enkelt blir nullifierad, om man säger så. Och de söker därför vänner utanför regionen. Och det är det som är det relevanta.
Om man ska förenkla ännu mer så står vi alltså inför en möjlig utveckling där den här slags rysk-kinesisk-iranska axeln, om den får kontroll över centralasiatiska stater och i södra Kaukasien, då har vi en situation där de har kontroll från hela vägen från Stilla havet över Centralasien, ner mot Iran och via Irans intressesfär Irak, Syrien, Libanon ut hela vägen till Medelhavet. Det är ingen särskilt positiv utveckling om det skulle hända, och då kan man fråga sig, det finns makter som står och väger, Indien till exempel, Turkiet är en annan, vad gör de om detta skulle hända? Blir det då lämpligare att alliera sig med denna axel än att idag ha, ska vi säga, en transaktionell relation som ändå betyder att de är del av vissa västerländska institutioner? Den frågan kan man ställa sig. Men då kan man ju undra, vad är förutsättningarna för denna typ av relativt små länder att stå emot enorma makter som Kina och Ryssland? Och jag skulle säga att det som har hänt i den här regionen är att vi har sett en tillkomsten av vad man kan kalla för mellanmakter, middle powers på engelska. Och kontexten är ju att vi har länder som är inlandsstater, landlåsta, landlocked states som man brukar prata om, som saknar tillgång till världsmarknader och till världshaven. De har länge haft förhoppningar på att öppna handelsvägar söderut genom Afghanistan till Indiska oceanen. Det gick inte så bra. I praktiken är den enda vägen som de har för att koppla sig till omvärlden, den går över Kaspiska havet, över Azerbaijan, över till Turkiet och Europa. Och då kan man säga, i den här geografiska politiska kontexten så är det länder som på egen hand har de inte en chans. Kan man ju dra slutsatsen. Om de agerar gemensamt däremot, då är det faktiskt en annan sak. Och där blir just frågan om de här begreppen som ofta används som the great game, det stora spelet, som drar sig tankarna tillbaka till 1800-talet mellan Storbritannien och Ryssland. Eller som den amerikanska tänkaren Zbigniew Brzezinski skrev en bok om, the grand chessboard, det stora schackbrädet. De börjar bli missvisande därför att vem spelar schack i den här liknelsen? Det är ju inte länderna i regionen, det är ju de stora makterna som spelar schack. Länderna är pjäser som man kan flytta runt. Och det kan ha varit sant när de blev självständiga på 90-talet, men det är inte det idag. Visst, flera av dem är små och svaga. I Centralasien har vi Kyrgyzstan, Tadzjikistan. Väster om Kaspiska havet skulle jag säga att Armenien och Georgien faller in i den kategorin. Men vi ser hur tre stater har dykt upp som sådana här så kallade middle powers. Och vad jag menar med det är stater som har en förmåga att ta egna beslut till att börja med. En förmåga att agera gemensamt, att utmana stormakters ambitioner och att spela ut stormakterna mot varandra. Vilket naturligtvis länder i den här regionen alltid har gjort. Och de tre är Kazakstan, Uzbekistan och Azerbaijan. Det är de tre största länderna räknat i befolkning. Och som sagt, Azerbaijan ligger inte strikt räknat i Centralasien, men med tanke på dess läge väster om Kaspiska havet så är det en oundgänglig korridor till väst för de här länderna. De tre staterna, de har relativt fungerande statsbildningar, relativt starka ekonomier, ofta tack vare naturresurser. De har byggt upp relativt starka militära styrkor och naturligtvis inrikes säkerhetsstrukturer också som kan hålla stormakternas försök till infiltration någorlunda under kontroll. Förutom att de naturligtvis är auktoritära stater, som vi kommer att prata mer om här, så är de, har de investerat tid och pengar i reformer. Och där ska man vara väldigt tydlig, det här är inte reformer som syftar till att göra länderna demokratiska, men dock till att göra dem mer välfungerande, mindre korrupta och därmed mer legitima i sin befolkningsögon. Ännu viktigare för vår diskussion här är att de har börjat samarbeta med varann, både i ekonomiska frågor, säkerhetspolitiska frågor och även på senare tid i försvar och försvarsindustri, ofta i samarbete även med Turkiet. Naturligtvis är de här staterna inte på något sätt perfekta. De är unga, de har funnits i bara 30-tal år. Och de förblir utan tvekan auktoritära stater. På ett sätt är detta inte så konstigt. Om ni tänker på hur mycket Ryssland har lagt sig i val och politiska processer i västerländska demokratiska länder,
Där kan man ju undra hur de skulle kunna lägga sig i politiska processer om de här länderna hade öppnat upp sina politiska system. Och därför är det lättare att förstå varför ledarna i de här länderna inte riktigt känner att de vill göra det. Sen kanske det inte gynnar deras personliga intressen heller. Det är en annan sak. Vi måste tyvärr acceptera det faktum att länder som har haft öppnare politiska system som Georgien, Kyrgyzstan, Moldavien och Ukraina är de länderna som har blivit utsatta för den största nivån av extern påverkan, särskilt från Ryssland. De har blivit invaderade. De har genomgått statskupper som ofta haft rysk stöd med mera. Instinkten att centralisera makten för att behålla kontroll är därför någonting som har fortsatt att vara överhängande eller dominerande i den här regionen. Men kontentan av det hela är att, som jag ser det, så Centralasiens framtid påverkar hela världspolitiken. Om revanschistiska stormakter får kontroll över regionen eller ett starkt inflytande där, så försvagar det balansen mellan den del av värld vi lever i och de revanschistiska stormakterna. Men om de misslyckas med detta, så försvagas på motsvarande sätt Ryssland, Kina och Iran. Och på det sättet är länder i Centralasien naturliga allierade för EU, för västmakterna, eftersom de vill bevara sitt självbestämmande. Och det gör också, tack vare att det har kommit fram den här typen av middle powers i regionen, att det finns partners vi kan arbeta med och genom vilken vi kan stärka våra intressen i den här delen av världen. Jag stannar där. Ja, men toppen. Tack så hemskt mycket. Ja, det kommer att bli tillfälle att ställa frågor till Svante så småningom här. Men nu lämnar vi ordet vidare till Johan Engvall. Johan är analytiker vid Centrum för Östeuropas studier vid Utrikespolitiska institutet, doktor i statsvetenskap. Och ja, lite grann tar du vid där Svante slutade med relationen till Ryssland, inte minst i den här delen av världen. Varsågod. Tack så mycket. Ja, och tack för inbjudan. Väldigt roligt att vara här. Ja, jag kommer alltså fokusera på Centralasiens länders relationer då till Ryssland. Framförallt då hur de har påverkats av, till följd av Rysslands invasion av Ukraina. Och kommer att fokusera på tre områden. Säkerhetspolitiskt, ekonomiska och kulturella relationer. Jag kan väl också... Ja, just det, vi har fått fram kartan. Det kan jag också säga att jag kommer inte att fördjupa mig i nyanser här. Ofta så buntas de här länderna ihop här hemma som stanländerna. Va? Men de är ju sinsemellan väldigt olika. Det är viktigt. Och den här variationen syns även i deras respektive relationer till Ryssland. Men man kan ju säga att till exempel att Kazakstan var ju det överlägset största till ytan av landet här. Och är ju det rikaste landet i regionen. Har ju en ekonomi som är större än de andra sammantagen. Va? Uzbekistan är det folkrikaste landet som gränsar till alla andra, har minoriteter i de andra länderna och så. Va? Och är liksom en kärnland där i regionen. Och Turkmenistan är ju ett specialfall, kan man säga, en väldigt sluten stat men som har stora gasresurser. Medan Kirgizistan och Tadzjikistan är ju de två fattigaste länderna här, två bergsländer. Och så, men för samtliga de här länderna så är det en konstant är liksom också liksom behovet att förhålla sig till Ryssland. Det är en konstant. Och det är så att Ryssland har ju väldigt många verktyg för att utöva inflytande i Centralasien. Det är gamla och nya militära, politiska, ekonomiska, kulturella förbindelser, va, som binder samman dem. Och det gör ju att Ryssland har ju stora möjligheter att manipulera de här länderna och kanske också åsamka stor skada. Men det är också uppenbart att Centralasien blir allt viktigare för Ryssland, inte minst ekonomiskt, va, med den här utvecklingen som sker nu. Eftersom många andra handelsvägar har stängts av och ritats om. Och man kan ju också se att sedan storinvasionen av Ukraina så har en allt mer isolerad Putin då varit på något av en skärmoffensiv, kan man säga, i regionen. Ett stort antal besök, men också väldigt många olika toppnivåmöten, både fysiskt och online och så. Så det är då ett försök också från hans sida att knyta de här länderna än närmare. Och så. Och för de här ländernas sida så försöker man ju då hålla en väldigt låg profil när det gäller Ukraina och kriget och så. Men inget av de här länderna har ju ställt sig bakom Rysslands agerande i Ukraina.
Men om man börjar med det säkerhetspolitiska inflytandet, hur det påverkas, så kan man säga att Ryssland kvarstår ju väl som den dominerande militära makten i den här regionen. Man har ju en flygbas i Kirgizistan och så har man en militärbas i Tadzjikistan. Och just den här basen i Tadzjikistan, det är ju den största basen man har utomlands. Vi brukar prata om ungefär 7000 soldater som finns där. Men därutöver så finns också ett antal olika militära installationer i de två länderna, Kirgizistan och Tadzjikistan, men också i Kazakstan, inklusive några med bäring på den ryska kärnvapenförmågan. Och sen så har du också den här att Kirgizistan, Tadzjikistan och Kazakstan är ju medlemmar i CSTO, den här ryskledda militäralliansen. Och det kan man ju säga, det är ju fortfarande den enda multilaterala säkerhetsorganisationen i regionen här som egentligen kan sätta in styrkor militärt. Och det hände ju också i januari 2022 när man gjorde en snabb insats där under oroligheterna i Kazakstan då. Däremot så är ju både Uzbekistan och Turkmenistan militärt alliansfria, och de tillåter ju ingen utländsk truppnärvaro. Så där finns ingen rysk närvaro. Men även i de länderna så finns ett nära samarbete, kan man säga, mellan militären och säkerhetstjänsterna och sånt. Framförallt då när det gäller utbildning och underrättelseutbyten, men så har vi också många av de här gamla nätverken. Särskilt viktigt att påpeka här är den ryska säkerhetstjänsten då, FSB, som har en slags transnationell roll i de här länderna också, med starkt inflytande över de här nationella säkerhetstjänsterna. Inte minst i Kirgizistan, där brukar man ofta höra att FSB har liksom en kurator eller en slags övervakare på varenda våning i liksom deras byggnad i huvudstaden. Så att det finns många liksom band här när det gäller det säkerhetspolitiska och det militära. Men eftersom Ryssland också är så upptaget då med sitt krig i Ukraina, va, så ser man också redan nu att Rysslands roll lite grann urholkas som den dominerande säkerhetsaktören här i Centralasien. Vi ser till exempel att CSTO har visat sig vara allt mer tandlös när det gäller att ta itu med de här säkerhetsproblem som finns. Och då gäller inte, Jakob kommer att prata sen om mellan Armenien och Azerbaijan i södra Kaukasus, där ser vi det väldigt tydligt. Men också har det varit gränsstrider mellan Kirgizistan och Tadzjikistan här på senare år. Och även där har Ryssland egentligen, man har försökt att göra några halvhjärtade försök, kan man säga, att lugna ner det här och så. Men däremot så har det skett framsteg nu på senare tid, men då har de här Kirgizistan och Tadzjikistan tagit hand om själva. Möjligen med lite push eller hjälp från Turkiet som har engagerat sig i det här, medan Ryssland är upptaget på annat håll. Så man kan ju se då att man ser överlag, kan man säga, i takt med att Ryssland uppfattas som allt mer aggressivt och så efterfrågar man nya partnerskap, ofta då med en säkerhetsdimension i det, för att då skydda sin säkerhet. Och det handlar främst, skulle jag säga, om Kina och Turkiet där. Det var ju nyligen, för 2 veckor sedan, var ju Uzbekistans president i Kina på ett statsbesök. Och då träffar man också ett avtal om ett omfattande strategiskt partnerskap som ska liksom hålla i alla väder. Och det är liksom kopplat till att det blir en tydligare säkerhetsdimension i de här. Men både Uzbekistan och Kazakstan har också tecknat liksom bilaterala militära samarbete med Turkiet. Så att det sker en viss, när det blir en viss ökat vakuum här, så finns det efterfrågan på nya aktörer att komma in här. Eller åtminstone att man intensifierar samarbetena med sådana som Kina och Turkiet. Om vi går över till den här ekonomiska aspekten av liksom Rysslands relationer här i regionen, så är det ju så att Ryssland är den näst största handelspartnern för de här staterna efter Kina. Och handeln fortsatt öka under 2022. Vi har inte riktigt några nyare siffror, trots invasionen då.
Och med tanke på då hur betydelsefulla de här ekonomiska banden med Ryssland är för de här länderna, så var de ju snabbt ute med att de inte skulle ansluta sig till några västerländska sanktioner då mot Ryssland. Och för Rysslands del så handlar det också om att Centralasien blir ett sätt att förse Ryssland med vissa varor här. Och här kommer ju då lite grann den här sanktionsfrågan in i bilden, och Centralasiens eventuella roll i att hjälpa Ryssland att kringgå sanktioner. Det är något som har diskuterats, uppmärksammats kan man väl säga, mer och mer nu på senare tid. Och särskilt då att det har skett en kraftig ökning av europeisk export till exempel Kirgizistan och Kazakstan, som båda då är medlemmar av den här ryskledda euroasiatiska ekonomiska unionen och så. Och varor som bildelar, tvättmaskiner och olika hushållsapparater och sånt har ju varit en kraftig ökning av och så, som sedan då verkar återexporteras till Ryssland. Och så. Det här är ju någonting som, ja, då att det finns grupper och individer här som drar nytta av att kunna kringgå den här sanktionsregimen. Men för de centralasiatiska länderna så är det här en väldigt knepig fråga, att just beroende på vilket steg de tar, så de är ju väldigt rädda för att få sekundär sanktioner från väst, som man försöker adressera det här problemet och så. Men man är ju också rädd för en stark reaktion från Ryssland om det blir begränsningar och så i det här, va. Så att en viktig fråga från europeisk håll är naturligtvis också att ha koll på sin egen exportkontroll. En annan sak som väldigt mycket underbygger, kan man säga, Rysslands ställning i Centralasien, det är de här infrastrukturberoendena som finns kvar, va, till följd av 70 år av sovjetiskt styre, som då gjorde att all infrastruktur liksom gick norrut i den här regionen. Man skars av från marknader öst, väst och söderut. Och det gäller ju även liksom de här viktiga energiresurserna som de här länderna sitter inne på. Och här blir då, Svante var inne lite grann på det här, just Kaspiska havet viktigt nu då som ett alternativ till transportvägar genom Ryssland, va, när det blir svårare att gå den vägen. Och just då för att knyta samman handeln mellan Asien och Europa. Den här mellankorridoren då, eller den här transkaspiska korridoren som man brukar prata om, har ju då blivit väldigt mycket fokus på. Och på så sätt, jag tror Svante var inne lite grann på det, så börjar ju också de här två regionerna, Centralasien här, södra Kaukasus på andra sidan om Kaspiska havet, lite mer knyta samman här. Vi ser väldigt tydliga intensifierade kontakter mellan Azerbaijan och Kazakstan, och Azerbaijan och Turkmenistan och Uzbekistan också. Och för de här länderna så ser de den här mellankorridoren av handeln som deras liksom sätt att koppla in, dels då till Kinas Belt and Road Initiative, men också då de här nya sidenvägarna, men också EU:s Global Gateway Initiative som finns där, så att man ser det här. Sen har det också Turkiet som är en väldigt central länk, som är väldigt involverad i det här också. En slutlig aspekt när det gäller det ekonomiska, det är ju det här fenomenet med migrantarbetare från de här länderna som finns i Ryssland. Och det är ju någonting som tog fart ordentligt kanske kring 2000, början på en, strax efter millennieskiftet skulle jag säga. Och det här drevs då av den här ekonomiska boomen i Ryssland på den tiden, samtidigt som de här inhemska arbetsmarknaderna stagnerade i de här länderna. Och det handlar främst om kirgiser och tajiker och uzbeker. Det är många miljoner som befinner sig i Ryssland som gästarbetare. Och de här har en väldigt avgörande betydelse för hemländerna. För att de skickar hem pengar, såna här så kallade remitteringar, som är väldigt viktiga för ekonomin på hemmaplan. Man brukar säga att när det gäller Kirgizistan och Tadzjikistan, som jag nämnde inledningsvis, de två fattigaste länderna här, så motsvarar de här remitteringarna ungefär en tredjedel av BNP. Så det är stora pengar. Och prognosen var ju då när, efter invasionen då, västsanktioner, att det här skulle förmodligen leda till att den här arbetskraftsinvandringen, migrationen skulle minska, och det risk för att de skulle skickas hem och social oro och sånt i de här länderna. Men trots de här utmaningarna har ju växt och så, men de fortsätter ändå att komma till Ryssland. Och i själva järnverket så är det ju också så att på grund av kriget så får ju Ryssland en
har ju sen, liksom nu ett väldigt problem med eget utbud av arbetskraft och så. Vilket till och med kan man tänka sig kan komma att förstärka behovet av just arbetskraft från Centralasien för att fylla den här inhemska bristen. Va? Men så det var om det ekonomiska, men när det, om vi går över då till det nationella, hur de här nationella identiteterna förändras och vad det innebär för relationen till Ryssland. Så för det första är det väldigt viktigt att påpeka, Svante var inne på, det har gått nu mer än 30 år va, sedan de här staterna blev självständiga. Så att efter att det hade varit 70 år av någon slags enhetlighet här under det här sovjetiska socialistiska styret, så har de nu slagit in på egna vägar. Man utvecklar, det är fortfarande naturligtvis en utveckling som inte är liksom färdig på något sätt, men man utvecklar sina distinkta nationella identiteter och man har skyddat sin suveränitet i de här länderna. Och man ser också att den ryska kulturen här har förlorat sin tidigare dominerande roll, utan man går tillbaka till de egna traditionerna framför allt, men det finns också väldigt många influenser från utifrån, allt från väst till Turkiet och gulfländer och så. Och dessutom då så är det viktigt att påpeka att de här snabba samhälleliga och demografiska förändringar som sker i den här regionen, det är framförallt då att det är en väldigt ung befolkning här i Centralasien. Mer än 70% av regionens befolkning är under 40 år. Så att vi har här en stor postsovjetisk då generation utan egentligen personlig erfarenhet av Sovjetunionen som kommer allt mer i förgrunden. Och den här generationen har ju då formats av utvecklingen sen självständigheten. Och de förändrar också de här länderna både politiskt och kulturellt. Men man kan säga för den här yngre generationen så är ju då Rysslands attraktionskraft, den handlar inte längre så mycket om ideologi eller den slags, eller sentimental, liksom, man är nostalgisk för det sovjetiska och så, utan den är mera idag krasst relaterad till Ryssland liksom som en möjlighet till sysselsättning och materiella möjligheter och så. Men sen så är det ju så att Ryssland försöker naturligtvis motverka det här. I början pratade jag väldigt mycket om den hårda makten och sen det ekonomiska man har. Men man har ju också en betydande mjuk makt i den här regionen. Och där är ju de ryska medierna helt klart Moskvas främsta verktyg för att försöka forma den allmänna opinionen i de här länderna. Och de är ju väldigt effektiva på att just hela tiden hamra in olika budskap här. Det handlar ju om allt från Ukrainas påstådda status som en nazistisk stat till ondskan i väst och så. Men också så försöker man i högre utsträckning också liksom, med en propaganda eller framställning av de här länderna som en slags brödranationer till Ryssland. Liksom en förlängning av den här ryska världen som man pratar om. Ryska. Man delar vissa liksom ryska värderingar, traditioner och normer och så va, som man trycker väldigt mycket på i Ryssland. Så att man har den biten också. Och när det gäller det här så spelar ju också naturligtvis det ryska språket fortfarande en viktig roll. Och Ryssland är ju då, betraktar ju alla försök att, från de här länderna. För man ska komma ihåg att alla har ju ersatt ryskan med sina egna språk som liksom statliga språket. Sen finns det som officiell ställning i ett par av länderna och så. Men varje försök att då nedgradera ryskan, det uppfattar ju Ryssland då som en ovänlig handling och så. Så att man har olika verktyg här när man försöker liksom behålla sitt inflytande även här. Så man kan säga egentligen att man ser en blandning just nu. På ena sidan då så har du rörelse mot att liksom återta sin historia från de här länderna, vara bejakade egna och så. Men å andra sidan så finns det också de här känslorna kvar, framförallt bland den äldre generationen skulle jag säga, av ett speciellt band här till Ryssland. Med sådana här obrytbart historiskt band. Så att ofta då så tenderar en liksom, vissa steg att gå mera i liksom, bejaka det egna och utveckla det. Men att man gör vissa eftergifter på andra håll och så. Men det är väldigt tydligt tycker jag att i ett långsiktigt perspektiv så
framförallt Rysslands inflytande över de här inhemska processerna som pågår i de här länderna avtar hela tiden stadigt och så. Och istället så tvingas man allt mer att också förlita sig på att skapa rädsla bland de här länderna. Man ser ju vad som pågår i Ukraina och så. Men vilka slutsatser kan man då dra? Jag skulle säga att det som har hänt nästan för de här snart 2 år då, sedan den fullskaliga invasionen av Ukraina från Rysslands sida, så har det snarare förstärkt de här existerande trenderna som har funnits i den här regionen redan, snarare än att vara ett abrupt skifte mot någonting helt nytt. Så att utvecklingen har liksom förstärkt den gradvisa försvagningen av Rysslands hårda och mjuka makt i den här regionen. Och vi ser också att ledarna, Centralasiens ledare här, försöker att dra fördel också av Rysslands politiska och ekonomiska isolering och den här ökade internationella uppmärksamheten som Svante pratade om, som regionen nu får. Så att målen här är att säkra sin egen säkerhet och värna sina nationella intressen. Och det innebär då att man försöker balansera olika externa aktörer mot varandra för att då undvika att bli allt för beroende av dem, framförallt då i Ryssland. Och det här är ingen ny politik, utan det är, man brukar ju prata om de här länderna har en multivektor utrikespolitik, va? Det är något av deras kännetecken. Och grunden till den har lagts under en lång tid, och nu försöker man stärka den här liksom hållningen ytterligare. Så att det handlar verkligen inte om att välja sida, utan det handlar om att ha bra relationer med Ryssland, Kina, Turkiet, EU, USA, Gulfländerna med mera. Så att, men den här politiken har i slutändan också bidragit till att de här länderna inte är några liksom satelliter till Ryssland, som man, vilket ibland, man ibland hör i västliga medier och så, utan det är inte någonting i stil med Belarus som vi kan se. Så avslutningsvis då ska man väl säga att Rysslands krig i Ukraina, det är en vattendelare här för regionen. Det är som en händelse som förändrar det geopolitiska landskapet här. Och vi ser redan vissa ommöbleringar i den regionala politiken här. Men i slutändan, hur pass omfattande de här konsekvenserna kommer att bli, det tror jag beror väldigt mycket på hur kriget kommer att... krigets utgång, helt enkelt. Tack. Tack så mycket. Stort tack, Johan. Nu ger vi ordet till Kristina Silvan, som är kommen hela vägen från Helsingfors. Jobbar på finska utrikespolitiska institutet och är doktor i politisk historia från Helsingfors universitet. Och du ska tala lite mer om de inrikespolitiska förhållandena i regionen. Varsågod. Ja, tack. Jag heter Kristina Silvan, som du har redan sagt, och det är kanske allt som jag ska säga på svenska idag. Alltså, ni kan fråga på svenska, men det kan vara att jag inte förstår ett fråga. Ursäkta mig. So, the topic that I have chosen today is something that I've been thinking a lot about in the last couple of years. It's about authoritarian governance, but not necessarily only in what it means domestically, but also how it shapes and affects countries' foreign policies. The reason why I want to talk about this is clearly because I don't think that we speak about it enough. We speak a lot about what authoritarianism means domestically, how you know, it affects the domestic playing field, but not so much in foreign policy. But there is one exception to the rule, which is the so-called democratic peace theory, which you might know. It basically argues that democracies don't go to war with one another, while authoritarian states do. But something that I'm going to be arguing today in the empirical context of Central Asia, but I think it applies also to other regions and many other states, is that this domestic context of authoritarian politics really also shapes foreign policy.
this doesn't only apply to authoritarian states, of course. In Finland, where I come from, we have the so-called human rights-based foreign policy. I believe in Sweden, you had at least the feminist foreign policy. So here you can clearly see how domestic politics is also in a way translated into foreign policy, at least in words, if not always in deeds. For me, there have been really two important moments beyond Central Asia, which have, in a way, inspired me to think about this more. The first issue or first instance was the Belarusian shift in foreign policy after 2020, when there was a huge protest movement against President Lukashenko. One would argue, thanks to Russia's support, this protest movement was overcome. And since then, we have seen Belarus and Russia really, really growing really close to one another. Whereas until then, Lukashenko had always tried to keep at least a little bit of distance. And something that I would argue is that it's precisely because the interest of regime survival became first. For Lukashenko, that's why we see him in power, but Belarusian foreign policy becoming more and more Russia-oriented. Oh, and here we go. And of course, Russia's full-scale invasion of Ukraine in 22. One would argue that the authoritarian governance of Russia has something to do in that equation. Of course, imperialism as well, but I would say also authoritarian decision-making. So this is something I want to go through just really, really quickly. So what is sort of the basics of authoritarian politics? The point of the ruler or rulers, if we're talking about a more collective regime, is to stay in power. These leaders are willing and ready to apply non-democratic means if need be. Often in domestic politics, we see it in that institutions domestic institutions are targeted, whether it's political opposition or civil society, independent media. What comes with this is, of course, that the rule of law is corroding and becomes lacking, and that, in a way, generates space for corruption. Especially in the post-Soviet states that I do research on, we see a political economic system of neo-patrimonialism, which means that there is corruption everywhere, basically. Just quickly, need to say that there are, of course, different types of authoritarian regimes. I personally focus on those that are personalist, because those are the ones that we find in the former Soviet Union, including in Central Asia. And there are, in a way, different levels of authoritarianism. There's a kind of continuum that goes from liberal democracy that we have here in the Nordic states to really hardcore, closed, hegemonic authoritarian regimes. And here is just one way of academically trying to put this in a picture. Right, so how does this all affect foreign policy? Well, if we start from the idea that the aim of the leaders and the leading collectives is to stay in power, first and foremost, and consolidate, it's important to realize that it's not necessarily the populations that are the so-called stakeholders of these countries, but it's the elites. This is because there are no free and fair elections. Leadership, let's say, election happens behind closed doors. And of course, this doesn't mean that citizens don't matter at all. In all of these countries, the political leaders are very interested in legitimizing their rules. They're really interested in what the population, what the people think. But if they have to choose, I would argue that it's the elites that matter more. And from the elites' perspective, what they don't want to happen is to lose power. So in a way, they have to also keep the citizens happy. So now I'm coming really close to the argument I'm trying to make. So the first argument that if we look at the kind of interests that these leaders want to promote in their foreign policy, they tend to focus more on the interest of the elite, political elite and the leadership, a sort of narrow regime interest, and not so much on the broad national interest.
And then a second kind of attribute is that they are more interested in short to medium term effects and less interested in long term effects, because you know their political horizon is you know a couple of years, maybe a couple of decades, but not necessarily more than that. And I want to think that in democracy still politicians do at least try to think a little bit more ahead. Right, here we come slowly to the empirical part of my talk. As Johan just said, he mentioned this word multi-vector foreign policy that all Central Asian states perhaps claim that they're conducting, perhaps they're also aiming to conduct it. Formerly, Turkmenistan has chosen the path of positive neutrality, but also even that country does have some kind of links to its neighbors and beyond as well. However, it might be puzzling that Russia and China do appear as closest partners. Still, sure, the US was important in the beginning of the 2000s. Perhaps it's becoming important again. Perhaps the West is indeed going to enter this mix a bit more, as Svante was suggesting. But it's still, when we look at the sort of hard data of economic security affairs, precisely what Johan just did, we can really see the strongest links going to Russia and China in a way that it borders dependency or codependency. Now, if we sort of zoom out of to the international politics, we can see that the five Central Asian states are located in a kind of authoritarian neighborhood. They are small states that are authoritarian, even Kyrgyzstan that used to be rather democratic until not too long ago. But they do have authoritarian neighbors all around. I would say that that means that in a way it's easy for these states and governments to find, let's say, a common language with China and Russia. But it doesn't mean that this collaboration would be necessarily based on trust. From the Central Asian elite's perspective, the fear is that all of these dependencies and the power asymmetries that they have with their neighbors could be used against them. They could be coerced to take some steps that they don't want to do. While on the other hand, the Russian elites, I'm now talking more about Russia than China because Russia is my is what I do my research on. They really fear disloyalty, and they really, in Russia, have this idea that small states are just like pawns on the chess table, and they go with the highest bidder. Or you could put it even less nicely. So the West is, of course, follows different norms. Democracy promotion has been waning lately, but still there is this idea in Central Asia that perhaps the West would like Central Asia to be rather more democratic, or perhaps if Western leaders don't want that, then the Western populations might push the politicians to have more, let's say, norm-based foreign policy. So there is a kind of a lack of trust there. Then, of course, there are also the other players that are there. Now, I think I will skip because I have talked for quite a while already. But what I think is a really interesting snapshot of how this authoritarian domestic context plays out in foreign policy is precisely what happened in January 22 when Kazakhstan's president Kasym-Jomart Tokayev invited the troops of the CSTO, mainly Russian troops, to intervene in a domestic, one could say, point of conflict where they had both popular protests on the street and an elite split. And it was a really successful move in a way that it re-stabilized the regime, although they were quite surprised, or like it was viewed with a great shock both internationally and sort of domestically. And indeed, amidst this war, we have seen a sort of balancing by Central Asian governments. They
have sought not to so-called provoke the West while they've been signaling that they actually do condemn Russia's aggression. And what I argue what's kind of happening is that these governments are trying to reap maximal benefits for their elites first and foremost, and they are really focused at the current moment and near future, not necessarily in what's happening, I don't know, in 3 decades or so, or 4 decades or so. Now, to sort of wrap this up, I've got two sort of ongoing stories that I follow with much interest. One is the question of a nuclear power plant in Kazakhstan that it seems like it's going to be built. And it seems very likely that Russia and Rosatom are going to be selected as the partner for this. And this might seem right, but quite puzzling, and there's a lot of debate about how come it looks like Russia will be chosen. But I think if we look at from the perspective of this elite interest and sort of looking short term rather than long term, it's rather understandable that Rosatom seems to be winning the bid. And the second case I want to talk about is Tajikistan. In one of the earlier slides, I had a picture about Kyrgyz President Japarov shaking hands with Putin, and here is Tajik President Rahmon also dealing with Putin. But what's quite interesting is this big talk or a rant that Rahmon gave to Putin, in which he basically was demanding respect from Putin. He was actually demanding more interest from Russia, which was, you know, quite puzzling, both the way that he is actually wanting more from Russia rather than less, what one would think, but also the fact that he had this style of, in a way showing that he is important to Russia also. It's not just the other way around. This is also what goes back to what I think Johan was saying. So in a way, I read this as an attempt both to legitimize his rule at home, but also to, in a way, fundraise for the elites that are supporting him. So to conclude, I hope I haven't been speaking for too long. I argue that this authoritarianism is not only a thing that matters domestically, but also in foreign policy. Of course, all of the 5 Central Asian states are quite different. They have different levels of consolidation. But I would say that as a sort of trend, if we're trying to make sense of their foreign policies, we must factor in this authoritarian governance. And in a way, this domestic goal of regime survival and consolidation, and quite often also power maximization, because as Svante was saying, it has been pretty successful for them, because if you don't have a state, then you know, then you're lost. So you do still want to have a state that you can manage. So the foreign policy becomes, in a way, also a part of that equation. However, we're talking more on short to medium term rather than medium to long term. For me, it's quite interesting to read what my colleagues on China write about China, because I think perhaps because China is still, although it's becoming more personalist, it's still a party state. So perhaps in a party-based authoritarian regime, then this time horizon, political horizon, becomes more medium to long term. And this is a sort of feature of these personalist regimes, that it's short to medium term. But that's something that I need to still think about and develop. But the sort of punchline of my argument is that foreign policy choices that perhaps seem irrational from our perspective, as well as from the national interest perspective, are rather rational if you look at them from the authoritarian elite's perspective. That's it. Thank you. Tack så hemskt mycket, Kristina. Ja, nu som skarpögda betraktare har noterat så ligger ju då inte Armenien och Azerbaijan i Centralasien tekniskt sett. Men vi tycker att, och som också har kommit upp här, att relationerna däremellan har blivit så viktiga och det som händer är så högaktuellt dessutom att vi hemskt gärna vill att Johan Hedenskog ska berätta om den aktuella utvecklingen. Johan är analytiker vid UI, Centrum för Östeuropa studier,
akademisk bakgrund i språk och statsvetenskap och också tjänstgjort inom utrikesförvaltningen, bland annat på ambassaden i Kiev. Varsågod, Johan. Ja, tack så mycket. Allting var rätt förutom förnamnet. Ja, som PJ berättar här så ligger då inte den här regionen i Centralasien. Men som också sagt så finns det alla anledning att föra in det här perspektivet också, eftersom de här regionerna mer och mer knyts till varandra och en dynamik uppstår som tidigare inte fanns i samma utsträckning. Jag kommer förklara den här bilden lite senare, men gå mer in på bakgrunden först. Som tidigare talare också sagt så Rysslands invasion av Ukraina 2022 har förändrat förutsättningarna för länderna i Rysslands närhet, de forna sovjetrepublikerna. Och det gäller inte minst Centralasien men också Sydkaukasien då, alltså regionen som består av de här länderna Armenien, Azerbaijan och Georgien som också syns lite på kartan. Och både Centralasien och Sydkaukasien tillhör det som Ryssland betraktar som dess exklusiva intressesfär. Ryssland var ju länge den enda externa makten som hade både militära resurser på plats i regionerna och intentioner att kunna ingripa om i sitt närområde. Men med en avsevärt stor del av andel av sina militära resurser fastlåsta i Ukraina kan inte Ryssland längre agera som polis på samma sätt i regionen. Och det öppnar möjligheter för länderna själva att ta egna initiativ, men också för andra stater att flytta fram sina positioner i regionen. Sett utifrån detta var det ingen tillfällighet att den långvariga konflikten mellan Armenien och Azerbaijan om Nagorno-Karabach gjorde sig påmind med den azerbaijanska attacken mot Nagorno-Karabach i september 2023. Vissa konflikter i världen har ju sett som oändliga och närmast olösliga. Tänk Israel-Palestina, som härstammar från staten Israels tillkomst 1948 för mer än 80 år sedan, men har ju rötter tillbaka, långt tillbaka i tiden. Frågan är om inte denna hundraåriga konflikt eller mer än det kring Nagorno-Karabach har uppnått det man eftersom Azerbaijan har uppnått det man eftersträvat så länge i många år, det vill säga återupprättande av sin territoriella integritet, att den konflikten är på väg att lösas nu. En kort rekapitulering av bara om konflikten, vad den handlar om. Ja, ursprungligen härrörde alltså från 1900-talets början, då det ryska tsarrikets fall i kombination med nationellt uppvaknande bland Armenien och azerbaijaner ledde till motsättningar och inbördeskrig. Och när sovjetmakten hade stabiliserats så bestämdes 1921 att Nagorno-Karabach med sin helt övervägande armeniska befolkning, 94%, skulle vara kvar i Azerbaijan inom Sovjetunionen. Orsakerna till detta beslut är omtvistade, men några skäl kan vara dels att det inte var helt ovanligt att sovjetmakten kontrollerade periferin genom att söndra och härska. Gränser drogs för att kontrollera folkgrupper snarare än att ge dem sammanhängande territorier, spela ut lokala och regionala grupper mot varandra. Jämför till exempel Ferganadalen som fanns med på Johans karta över Centralasien med närmast osannolika gränsdragningar mellan Uzbekistan, Tadzjikistan och Kyrgyzstan. En annan orsak var kan ha varit en eftergift till det lojala kommunistiska ledarskapet i Baku och att tillfredsställa Sovjets nya allierade i ungturkarna Mustafa Kemal Atatürks ungturkar i Turkiet som skulle utropa nya Turkiet 1923 och som stödde Azerbaijans krav. Och ett tredje motiv som kanske faktiskt är det mest tongivande var att det fanns också rent krassa rationella ekonomiska skäl till att slå ihop höga Karabach, som då Nagorno-Karabach i praktiken betyder, med låga Karabach som ligger öster därom, till att hänga ihop i en gemensam ekonomisk enhet. Och det också, brukar jag hävda, var det som var det egentliga skälet till att Sovjetunionen överförde Krim från den ryska Sovjetrepubliken till den ukrainska 1954. 1923 fick i alla fall Nagorno-Karabach status som en autonom oblast inom den azerbaijanska Sovjetrepubliken. Under sovjettiden så rådde i princip fredliga förhållanden, även om lokala armenier med
vid olika tillfällen klagade om tilltagande azerbajdjanisering av oblasten och vid några tillfällen också krävde att den skulle överföras till den armeniska sovjetrepubliken. Under perestrojkan på 1980-talet så fick dessa krav då större verkan. Och 1988 krävde det regionala parlamentet i Stepanakert, huvudstaden i Nagorno-Karabach, med dess armeniska namn, att Nagorno-Karabach skulle överföras till den armeniska sovjetrepubliken. Och det ledde till oroligheter och massakrer. Det skedde både i Armenien och Azerbaijan på etniska minoriteter från respektive grupp. Och när Nagorno-Karabach utropade självständighet 1991 så utbröt ett fullt krig, vilket ledde till cirka 30 000 människors död och tiotusentals drevs i exil till följd av etnisk rensning på båda sidor och mest då av azerbajdzjaner. Här är då situationen som den såg ut då efter kriget 1994. Som innebar då att i praktiken så ockuperade då Armenien hela Nagorno-Karabach. En formellt självstyrande Nagorno-Karabach-republik upprättades, men som levde ekonomiskt och militärt stöd från Armenien och inte erkändes av någon stat, inte ens av Armenien, men levde helt på Armeniens bekostnad, så att säga. Det ledde också till att sen ockuperade också Armenien 7 distrikt runt Nagorno-Karabach, kan man säga, som inte ingick i någon Karabach-republik. Nu ledde det också till stora grupper av internflyktingar av azerbajdzjaner som lämnade dessa områden eller drevs därifrån. Och de områdena de användes av Armenien under den här perioden som ett möjligt förhandlingskort i en fredslösning, men kom mer och mer i praktiken att integreras med Armenien. Och fredsförhandlingarna under många år leddes då av den så kallade Minskgruppen under Organisationen för samarbete och säkerhet i Europa, OSSE. Men de var resultatlösa förhandlingar. Jag kan inte gå in på alla olika stadier av dessa, för det är inte relevant i dagsläget för att bedöma den här situationen som råder nu. Men förhandlingarna leddes av OSSEs Minskgrupps medordförande, som var Ryssland, Frankrike och USA, 3 stycken. Och Ryssland balanserade sitt inflytande i konflikten också genom att till exempel exportera vapen både till Armenien och Azerbaijan. Formellt var ju Armenien en allierad till Ryssland som medlem i CSTO och även med ett bilateralt avtal till Ryssland. Men Azerbaijan kom också att köpa mycket ryska vapen. Om vi går till andra Karabachkriget av hösten 2020. Azerbaijan hade ju under längre tid byggt upp sin krigsmakt och med intäkter då från exporten av olja och gas. Och de militära styrkeförhållandena 2020 var helt annorlunda än vad varit under det första Karabachkriget på 1990-talet. Azerbaijans försvarsbudget var vid den här tiden då 6 gånger större än den armeniska. Och därtill backade Turkiet upp Azerbaijan med militär expertis och drönare bland annat. Och resultatet av detta blev då att det så kallade 44-dagarskriget var att Azerbaijan återerövrade de södra delarna av det som Armenien hade ockuperat, liksom också södra delen av Nagorno-Karabach. Och i vapenstilleståndets uttalande som var den 9 november 2020 så fick man tillbaka dessa områden, liksom också de här delarna, utan att de hade erövrats. Och Latjin-korridoren, som ni ser den rödmarkerade där, det kommer att bli den enda vägen, så att säga, till förbindelselänken mellan Armenien och Nagorno-Karabach, eller det som var kvar av Nagorno-Karabach. Och den kommer då att bevakas av ryska fredsbevarande trupper. För Ryssland stärkte initialt sitt grepp om, eller inflytande i den här konflikten. Moskva var den enda fredsförhandlaren som tvingade parterna att skriva under det stilleståndsuttalandet från den 9 november 2020. Och Ryssland fick också en möjlighet att för första gången hysa fredsbevarande trupper i konfliktzonen. Och efter andra Karabachkriget så kom Nagorno-Karabach att fungera som ett ryskt protektorat.
där Ryssland upprätthöll säkerheten också i Lachin-korridoren och delade ut pass till lokala armenier. Men med tiden kom också Ryssland att behöva balansera sina intressen med framförallt Azerbajdzjan och Turkiet. Och med sin attack mot Nagorno-Karabach den 19 september 2023 så uppnådde Azerbajdzjan egentligen inom 24 timmar i princip var målet med att återupprätta sin territoriella integritet och kontrollera hela sitt territorium. Och det innebär, kan man säga, då, det logiska slutet på det andra Karabach-kriget hösten 2020. De armeniska separatistmyndigheterna tvingades upplösa sig själva och regionen tömdes inom några dagar på i princip all armenisk befolkning. Så mycket talar alltså för att det här är slutet på mer än en 100 år gammal konflikt och mer än 30 år i dess moderna postsovjetiska form. Så varför händer det här just nu? Ja, den underliggande faktorn är ju naturligtvis Rysslands degradering som militärmakt i Ukraina. Man har fokus på annat, kan inte riktigt hålla koll och vara engagerad överallt där man brukar. Och 50% av den markstridsförmågan har förlorats. Det kan vara temporärt naturligtvis, det går att bygga upp igen. Men det är ändå någonting som påverkar Ryssland i dagsläget. Och det finns också andra faktorer, och jag skulle vilja nämna tre av dem i så fall, som samverkade till förmån för Azerbajdzjans attack. Och det första är Armeniens närmande till väst. Armenien har känt en stor besvikelse för att varken Ryssland eller CSTO har levt upp till sina åtaganden när Azerbajdzjan har attackerat armeniskt territorium, även alltså armeniskt erkänt territorium vid olika tillfällen under 2021-2022 och ockuperar ungefär 150-200 kvadratkilometer. Armenien vände sig till CSTO för att få till en gränsmission, men CSTO reagerade inte på detta. Och då vände man sig istället till EU, och som upprättade med tiden först en väldigt kortvarig gränsmission och sen en som heter EU-EMA från början av förra året, längs gränsen till Azerbajdzjan. Och sen var Armenien också besviken på ryska fredsbevarande trupperna i Nagorno-Karabach inte agerade mot Azerbajdzjans brott mot Silletons uttalandet i 2020. Till exempel Azerbajdzjan upprättade en blockad mot Nagorno-Karabach under 9 månader eller upprättade en gränspostering i Lachin-korridoren, vilket strider mot avtalet från 2020. Och Ryssland gjorde inte heller mycket för att förhindra azerbajdzjanska attacken. I själva verket så underlättade man den genom att flytta på sig. Och det också Armeniens närmande till EU och väst har också tilltagit efter attacken 2023. Man har till exempel ratificerat Romstadgan som erkänner då internationella brottmålsdomstolens jurisdiktion, vilket i praktiken skulle kunna innebära att Putin skulle kunna bli arresterad och gripen om han besöker Armenien. Och man har också försökt att diversifiera sina vapeninköp till exempel. Ryssland säljer inte längre vapen till Armenien eller inte ens levererar vapen som Armenien redan har betalat för. Och Ryssland gav också skulden för Azerbajdzjans attack mot Nagorno-Karabach på Armenien och dess provästliga politik. Den andra faktorn var en tilltagande samsyn mellan Ryssland och Azerbajdzjan. Rysslands försvagning i regionen har ju gjort att Moskva har blivit mer beroende av Azerbajdzjan och Turkiet, inte minst ekonomiskt. Det finns också en auktoritär konfliktlösningsmodell som förenar de här länderna. Jag har varit inne på det tidigare talare. Och också den innefattar till exempel också en önskan om att hålla väst utanför eller åtminstone begränsa västs inflytande. Därför kritiserar både Ryssland och Azerbajdzjan till exempel EUs gränsmission längs gränsen mellan Armenien och Azerbajdzjan. Ryssland och Azerbajdzjan slöt också ett avtal om militär interaktion den 22 februari 2022, alltså 2 dagar innan Rysslands invasion av Ukraina. Och tidigare har Azerbajdzjan i hög grad stigmatiserat Armenien som att vara Rysslands allierade, just därför att man har det här bilaterala avtalet, man är medlem i CSTO, man har en rysk militärbas och ryska FSB-trupper
längs med gränserna till Turkiet och Iran. Och det finns också en tilltagande samsyn mellan Ryssland och Azerbajdzjan vad det är handels- och transitvägar i regionen. Vi har dels alltså den nordsydliga transportvägen som förbinder Ryssland, Azerbajdzjan ner till Iran och Kaspiska havet. Indiska oceanen, förlåt. Så har vi också mellankorridoren som är ett attraktivt och vägat så att säga, med transporter från Asien till Europa över Kaspiska havet. Och här förespråkar då Azerbajdzjan öppnandet av något som kallas Sangisur-korridoren. Det här är Sangisur eller Syunik, den södra provinsen av Armenien. Och det finns ju redan befintliga transportvägar, men flera av dem har ju så att säga, slagit sönder av 30 år av krig, och det behöver kompletteras för att göra dem mer slagkraftiga så att säga, användbara i framtiden. Det där är ju någonting som Armenien är väldigt emot, därför att man hävdar då att Azerbajdzjan tillsammans med Turkiet är intresserade av att skära av Armeniens förbindelse med Iran då, och införa någon form av alltså transportkorridor som ska då inte, som gör att Armenien inte kommer att kontrollera sitt eget territorium. Armenien förespråkar istället andra transportvägar man kallar för Crossroads of Peace, som lyder som under armeniska regler och suveränitet. Det tredje skälet då till att attacken skedde när den gjorde det är internationaliseringen av fredsförhandlingarna. Rysslands invasion av Ukraina skapade ju ett vakuum i fredsprocessen. Minskgruppen var i praktiken satt ur stånd eftersom västmakten och Ryssland inte kunde sitta i samma bord. Och då klev EU in under Charles Michel, Europeiska rådets ordförande, och inledningsvis framgångsrik i processen att föra de här parterna samman. Samtidigt fortsatte Ryssland att köra sitt eget trilaterala förhandlingsspår med Armenien och Azerbajdzjan. Armenien har klart tagit ställning för EU-spåret, men Azerbajdzjan spelar de här spåren mot varandra kan man säga, och är mera inne på en regional lösning av det hela så att säga, utan inblandning från andra externa parter. Och även om konflikten alltså i det stora hela är löst, så finns det olösta problem som riskerar att leda till nya krig mellan Armenien och Azerbajdzjan, främst kopplade till gränsförhandlingarna och fredsförhandlingarna i stort, men också till öppnandet av transportvägar som jag nämnde, den så kallade Sangisur-korridoren och den aggressiva azerbajdzjanska retorik som Armenien hävdar att Azerbajdzjan för, där man talar om västra Azerbajdzjan, alltså att Azerbajdzjan skulle göra anspråk på delar av Armenien och så kopplat till detta. Kopplingen till Centralasien och det lärdomar som kan dras av den långvariga konflikten om Nagorno-Karabach, ja, till exempel då att regionerna hör ihop mer än någonsin, de här transportlederna över Kaspiska havet. Eftersom den norra vägen i praktiken är stängd över Ryssland, så är det mellanvägen som är den relevanta. Och att de här regionerna som tidigare under många år då levde under delvis separata liv, men nu faktiskt finns en gemensam dynamik som förbinder dem. En annan slutsats är att risken med att låta då regionen bli en arena för konfrontation för externa makter. Centralasien har i flera år försökt att lösa regionala problemen internt med till exempel vattenproblematiken och gränstvister. En annan jämförelse med Sydkaukasien är viktigt att undvika utdragna konflikter, alltså det som ibland kallas för frusna konflikter i Rysslands närområde. Ryssland har ett transaktionellt tillvägagångssätt till länder i dess närhet. Och i motsatsen då till Sydkaukasien, där olösta konflikter i Georgien och alltså Sydossetien och Abchazien och konflikter med Armenien och Azerbajdzjan över Nagorno-Karabach, så har som har gett Ryssland chanser att kontrollera fredshandlingsformat och format samt väcka oro i dess upplevda intressesfär, så har de centralasiatiska länderna lyckats undvika eskalering av de konflikter inom regionen då, och i hög grad.
Och angående de etniska oroligheterna i Kirgizistan 2010 mellan kirgiser och usbeker i södra Kirgizistan, så sa den dåvarande usbekiska presidenten Islam Karimov att vi har haft vårt Karabach. Alltså insikten av att man ska inte försöka få in externa makter och läsa alltså Ryssland att försöka lösa den här konflikten, utan att vi ska göra det i regionen. Ryssland, den sista slutsatsen, Ryssland må vara försvagat i regionen efter invasionen i Ukraina, men absolut inte uträknat. Ryssland kommer alltid ha tillräckligt med resurser som krävs för att hävda sina intressen. Framförallt med hybridmetoder, närmast opåverkat av vad som sker i Ukraina, men också med militära medel om det skulle behövas. Tack.